Den här delen av föreställningen kallar jag frilek bara. Det sitter ju några på balkongen här. Hallå, vem sitter på balkongen? Där! Vem är liksom ledaren för ert gäng? Vem är ledaren? Vad sa du? Nina? Vad gör du för något då, Nina? Jag sa vi inte ska sätta oss här uppe, för då kommer han prata med oss ändå. Men vi kan väl sätta oss längst fram, då kommer han prata med oss. Nina, vad åt du igår? Nu börjar de att gå. För du tycker frågan är för svår. Nina, Nina, svara någon jävla gång. Annars kommer detta bli en jävligt dålig sång. Nina, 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 svara nu på min fråga. Är du kvar i lokalen eller har du gått? Hon har gått. Varför gör jag sånt här när vi filmar för? Klipp bort det materialet! Inte öva på det här innan. Fick ni inte mejlet jag skickade ut? Fy fan. Vad heter du som sitter där? Martin. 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 Vad heter han som sitter där? Martin. Yes. Vad heter Stockholms sista oskuld? Martin. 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 Fan, det trodde vi inte om dig, Martin. Fan, vad härligt att vara här. Fy fan. Gulliga ni är, gulliga ni är. Jag har klätt upp mig idag med så att min stylist, jag vill se ut som en talibans barnprogramledare. Det är den nya känslan. Och det är jävligt gött att köra här på teater. Och fan, ni har kommit tid och ni är uppklädda och sånt. För 5 veckor sedan gjorde jag ett sånt jävla sjukt gig på judiska föreningen. Wow. Någon som var lite, de styr världen. Nej, men det var gött gig som fan, allting gick bra. Och sen efter giget kom han som höll i det, Noah, sa till mig till så här: fan, du hade kunnat gå så jävla mycket hårdare mot oss judar. Vågar man chansa? Du vet, vad skulle jag gjort? Skulle jag kommit ut på scen bara så här: hallå allesammans, hur tog ni er hit? Tog ni tåget hit? Han sa bara, det hade du kunnat göra. Du hade kunnat gå ut med Hitlermundering och en chefer. Så nästa gång, det är så jag vill bli cancelad, tänker jag. Så vet du. Oh, också fan i Stockholm alltså. Jag gillar Stockholm som fan. Du vet, för att ni är så jävla snälla och goa här och lyssnar på vad man har att säga och bryr sig om en och bara så, kan du inte berätta om ditt trauma? Och man bara säger, fan vad härlig du är. Så, men bara om de trycker på en rec-knapp, annars bryr de sig inte. De vill bara ha med det till sin podd. Men det finns en jävligt god reklamgrej som är i Stockholms stad nu som är underbar. Det är liksom såna billboards som Stockholms stad satt ut. Så sitter liksom en liten gubbe på den så. Med liksom slips och glasögon. Och så står det, bli god man. Och så under honom står det, hjälp mig med min privatekonomi. Och jag undrar bara, hur fick han det jobbet? Det var det någon som såg honom på stan. Bara så här, du ursäkta. Är du sugen på modella? Och då ser jag snygg ut. Du ser jävligt fattig ut. Eller så kanske det var så att du vet, han har fuckat upp hela sin privatekonomi. Och de bara såhär, Roger, vi har testat allting med dig nu. Vi får sätta upp skyltar över hela jävla stan. Men också, hur tror de att den reklamen ska fungera? Att någon är ute och går och ser liksom den. Fan, jag kanske borde bli god man ändå. Så kommer man till det kontoret och bara såhär, tja fan, jag såg er reklam och du vet, jag är jävligt sugen på att bli det. Hur fungerar det? Och då jobbar man med väldigt många olika människor.
jag vill bli åt hand på bilden. Nej, men så fungerar det inte. Bara, fan, nu har jag sagt upp mig från mitt jobb. Man pratar väldigt mycket om som komiker vad man ser ut som. Och jag ser ut som så jävla många olika saker. Så jag har gjort en låt om det. Jag har tagit med mitt piano. Oj! Yes! Fan, vad glad. Yes, jag har byggt helt själv. Ding, ding, dong, ding, dong. Ja, det tog mig en vecka och 400 000 bitcoins. Det var dyrt så inåt helvete. Men det var det värt. De sa till mig innan så här, slösa inte tid på bara säga improv och sådana saker. Och gör det du ska göra. Bip, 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 bip. Okej, här är den här låten då. Ser ut som heter den. Och ni ska få vara med och sjunga lite. Det ni ska göra är att ni sjunger så här. Ser ut som... Ser ut som... Det är två gånger där. Jag är inte på baktakten. Får ni med det här på filmen nu med? Är det bra på film? Bra. Sitter jag bra? Fan att du står på den sidan. Det här är min dåliga sida. Just det. Prata inte om att det är kameror här med. Just det. Mm. Oh my god. Klippa den här. Men gör inte så snälla. Det är så jävla jobbigt, du förstör allting. Okej, ser ut som, nu får vi vara lite seriösa här. Det här är faktiskt en musikal. Ser ut som... Inte där. Ser ut som... Nu kan... Fan vad bra ni sjunger, stämmer med. Okej, låt mig vad jag ser ut som. Tom Hanks ifrån Castaway. Grundarna av Pirate Bay. Som att jag bor i en slum. Som att jag var med och stormade Kapitolium. En statist ifrån Vikings. En dålig karaktär från Lord of the Rings. Som att mitt skick tillhör Amazonas. Som att jag rök mycket dåligt hash. Gandalfs lille bror. På en parkbänk har jag mitt kontor. Som att jag är rädd för 5G. Som att jag kan alla reglerna i fantasy-rollspel. Som att jag är portad från Leos leklahan. Så jag smugglar mycket grönt ifrån Köpenhamn. Rasputin på ett skogsrej. Som att min dejt sprutar pepparspray på mig. Fan, vilken tajt öppning! Som en fitta som har gjort mycket knipövningar. En så tajt öppning. Min kompis Ida, hon har skaffat såna knipbollar som hon kör upp i Fifi. Hon säger, det har blivit starkt som fan där nere nu. Jag bara, hur starkt har det blivit? Det har blivit som en jävla giljotin. Jag bara, shit. Vad säger din gynekolog då? Jag går inte till gynekologen längre. Gå till FNs vapeninspektör. Så hon har flyttat till Gotland nu och ska försvara oss mot ryssen. Med sin Fifi. Ekologiskt stridsmedel. Bra som fan. Slängde i väggen Robert Oppenheimer. Nu. Visst känns det som att Malou von Sivers har gjort jävligt mycket knipövningar. Känns det som att du vet, hon har liksom en Fifi som liksom kan brotta ner Ola Rapace. Kom hit bara. Jag tänker på när man hör henne prata. Det låter som att hon gör knipövningar under tiden. Hon intervjuar folk. Välkommen hit. Torsten Flink. Det är alltid Torsten Flink i Malou efter 10. Eller någon brännskadad kille som precis har fått reda på att han är lite bipolär också. Men det som jag älskade mest i Malou efter 10, det var när han, den lille söte Grekatsu var där. Eller hur, han är 16 år, såg ut som att Zlatan och Skurt hade fått barn. Alltså,
Han satt där och trodde att han skulle få prata om sin musik. Han hade ingen aning om att bakom ett jävla skynke, du vet. Jag låtsas att det här är skynke. Där stod arga snickaren och väntade. Som ett jävla SWAT-team redo att göra en knarkrasja. Du vet, Malou satt med ryggen emot. Grekazzo satt med ryggen emot. Malou måste gjort något tecken. Antagligen med Fifi. Ett ljud som bara arga snickaren och hundar kan höra. Signalen kom. Så kommer han ut med sin jävla snickargångstil. Ni vet den här ostbackeryggen som de får. Du vet, förr i tiden då trodde man att man var stark när man hade sån rygg. Bara, släng på en baddräkt på honom. Nu fattar vi, det är ryggproblem om man har. Så kommer han fram bara, hur fan tänkte du, Grekazzo? Tänkte om vadå? Gjorde rapplåter om knark och sådana saker. Du vet, jag tror inte Grekazzo är topp tre utav att knarka mest i det här rummet. Du vet, Malou, hallå, alltså, hon har ju... Varför tror ni att Torsten flinkar där hela tiden för? Nej, gumman, har ju lite grejer eller för fan, alltså. Och du vet, arga snickaren, den jävla tjacka jävel, alltså, du vet. Han är ju döpt i amfetamin, alltså. Just det här film, alltså, fan. Nej, han är knarkat mycket. Inte... Jag minns första gången jag testade knark. Jag var på en fest. En kompis med gav mig en sån liten påse. Jag tog den påsen, gick in på toaletten och bara... Jag kan säga så här. Det var inte min grej, Mariana. Du vet, ena näsborren fick en dreadlock. Andra näsborren skaffade harenbyxor. Och började förstå kapten Rudsticks det plötsligt. Och sen när jag snöt mig så lät det så här. Om du får lava, lava. Du vet. Så jag... Du vet. Jag har inget. Eller snus är mitt beroende. Det är liksom min drog nu. Exakt. Det händer ju inte så jävla mycket. Det enda snus gör är snusar man inte så blir man bara sur som fan. Det är liksom det enda. Jag ser bara fram emot att snusa så mycket så liksom att det blir en tunnel här. Så det kan man i alla fall köra upp fingret och bara bip, bip, bip. Eller du vet, gå till barn och beställa en drink och köra in sugröt i ögat och gå... Men du vet, för andra droger är så mycket roligare saker. Du vet, tar man kokain, då får man ju bra självförtroende. Vågar man sätta sig på den här raden? Självkänsla. Tar du LSD, du får hallucinationer. Du kan se jävligt roliga saker. Du kan se liksom Carl-Jan Granqvist glida runt på en brontosaurus med en sombrero. Jag kan tycka att cig är bättre drog än snus. Alltså. För du vet, du kan vara lundfet 47-åring. Man ser lite knullig ut. Det enda snus gör det liksom snusar man mycket. Alltså, du ser ut som en nötallergiker som har gått ner på en ekorre. Alltså, var har du varit? Efter oralsex med Piff och Puff. Vet. Hur var eran pandemi? Blev ni också av med alla era jobb? Du vet, jag fick as mycket ångest till en början. Så jag ringde till min morsa och sa så här, nu har jag as mycket ångest. Det här var hennes tips. Du borde skaffa tyngdtäcke. Du vet, jag fick inte mindre ångest av att cykla och köpa ett tyngdtäcke. Jag fick ju den bygga kroppen bara... Är det någon som har tyngdtäcke här inne? Wow! Du pekar... Du sa wow åt någon annan och pekar. Han har! Den jäveln. Ja, men du vet, det är helt sjukt. Det känns som två stycken serbiska flyttkarlar. Bara trycker ner den hela jävla tiden. Och du vet, man får ont i kroppen när man går upp. Du vet... De första 20 minuterna så går man som Frankensteins monster. Ont i lederna som fan. Jag tänker någon morgon jag kommer inte ens orka ta mig upp ifrån skiten. Alltså. Jag kommer bli levande begravd. Men som tur är, det tar bort ångest. Så jag kommer vara död med ett leende på läpparna när de hittar mig. Och så vem var det som hade det? Var det du? Ja, knullande tyngdtäcke. Alltså. Hur fan, alltså jag är glad över att jag kommer snabbt. Du vet, för jag får sexpack på ryggen utav att hålla på. Det är så jävla träningspass. En gång räcker det för mig. Det är som är sånt. Världens starkaste man när de kör. Också tvätta. Så du vet, man måste ju fan ha gaffeltruck för att ta det till tvättstugan. Också, du vet, för man tvättar så lite så det bildas ju sån jävla svamp och skit. Så jag brygger IPA i tyngdtäcket nu. Det får en sån bra bakteriekultur. Det måste ju varit en norrlänning som kom på tyngdtäcket eller. Jag rör mig väldigt mycket när jag ligger och sover. Kolla i garaget om det finns några snökedjor att lägga i. Som kan bota min ADHD.
Har vi några norrlänningar här? Det hela jävla tyngdtäckegänget, det förklarar ju saken. De sitter med det nu. Vadå tungt? Vadå gaffeltruck? Jag lägger dem i fotsulorna och går bara. Det är inga problem. Ni är hårda som fan. Alltså, ni sitter ju inte ner och pissar. Alltså, du vet. Inte ens tjejerna. Det är bara att trycka upp blygdläparna och köra. Men vart någonstans i Norrland är ni ifrån? Skellefteå. Skellefteå, fan, det är rätt högt upp. Alltså. Fast då har ni säkert varit i Vännäs. Oh ja, det ligger utanför Umeå. Det här har jag fått reda på. Att, du vet, så här, det finns ställe som heter Vännäs. Och du vet, det här är helt sant. Att för ungefär 15 år sedan, då kom det till 2 stycken koreaner. De skulle åka på smekmånad. Och de skulle åka till Venedig. Det är helt sant. Det finns en tidningsartikel. Och du vet. De ska åka alltså till Venice och hamnar i Vännäs. Tänk dig, de har sett bilderna och ser fram emot det så inåt helvete. Åh, det kommer bli så bra. Den romantiska sjunkande staden. Och så kommer de ut i hela Norrlands inland istället. Ser så jävla epatraktor / snöskoter. Med några utan framtänder. Välkomna ska ni vara till Venice. Ska ni med och jaga ut samerna ifrån byn eller? Jag är goa. Jag tänkte på det här med pandemin. När man var liten, när man pratade om det, vad skulle jag göra en jordik under? Jag skulle väl umgås med min familj, prova alla drogerna i hela världen. Och sen ha en orge, helst samtidigt. Men du vet så här. Sen kom jordens undergång på riktigt. Ett virus som skulle döda oss alla. Levde vi ut? Jag ska bara kolla på Queen's Gambit en gång till. Ingen levde ut. Den enda som levde ut, okej, Paolo Roberto. Han var den enda. Han till, vad är det värsta som kan hända? Otur Paolo. No more pasta for you. Sen också, du vet, fan med de här, man såg på Facebook att du vet, man hade några bekanta som var rätt galna också. Vet, speciellt när coronapassen kom. Nu blir vi behandlade precis som hur judarna blev behandlade under andra världskriget. Blir ni behandlade precis som hur judarna... Jag tror fan jag missade när jag gick i skolan att man läste om att... Och judarna kom inte in på juldagsbio. Och någon bara sa, du ska ta in någon fucking gift in i min kropp. Alltså. Nej, men du kunde ta en hemmagjord tatueringsmaskin och skriva Slayer på ryggen. Med J. Men en steriliserad nål från en läkare. Det är fucking gift! Ja, det gör som du vill. Men jag är vaccinerad. Och det sjuka var när man gick och vaccinerade sig. De ställde liksom 2 frågor till en jävligt snabbt. De bara säger, är du allergisk mot något, har haft ebola någon gång? Man bara, och där ser du min nål i armen på. Nu kan du gå bort och sätta dig 15 minuter och låta dig sjunka in. Han bara, kör inte med mig. Mm. Och så satt man där bland massa jävla främlingar. Man bara, vi är så jävla bra. Vi bildar vaccinationsgaris sen. Men en del av mig, cyniken, var ju också sugen på att börja spela när jag satt där. Jag ville bara... Fake så jävla tack. Och så 3 brustabletter i fickan. Så ser jag tugga fradgundet. Du vet, känna av den stämningen. Hur folk börjar räkna baklänges. Kom den där skickiga jäveln in innan mig? Är det jag på tur? Du vet, löste upp vaccinations-Gary så jävla snabbt alltså. Sen skulle jag bara ligga och vänta ett tag. Bara njuta av livet. Tänka på norrlänningarna från Skellefteå. De var så mysigt gäng. Och sen så skulle jag gå upp den. Bara spänna ögonen i en gubbe. Så att han bara... Och sen bara upp och bita tag om honom i halsen. Bara... Jag borde ha gjort det, filmat det. Eller hur? Filmat det, lagt ut det på YouTube. Det hade blivit ett sånt jävla prank. Alltså. Släng dig i väggen, Jokerboy. There's a new bitch in town. Watch out. Men jag varvade YouTube under pandemin också. Du vet. Jag vet inte om ni har kommit så långt att man kommer till de infödingarna i djungeln. Som bygger liksom, ja men de bygger sig mosaik. Grejer åt pooler och sådana. Är det bara jag som har sett det här eller? Ja,
Ja, det är för er som inte har sett det, de börjar med en pinne så bara... Och man bara blir fast ifrån början. Bara, vad ska hända nu? Och så... Och sen efter en halvtimme har de byggt Skara Sommarland. Du vet, jag var så jävla hukt i den här skiten. Jag borde ha tagit tag i mitt liv. Jag borde ju skaffa körkort istället. Ingen körkort. Surprise. Hur många är det som har körkort här? Ni kan applådera. Är det inte lite rassigt med körkort? Jag har träffat en rasist utan körkort någon gång. Nej, just det. Alla rasister har alltid körkort. Okej, vanligt körkort kanske inte, du vet, så rasistiskt. Men du vet, ju tyngre körkort man har, ju mer rasistisk är man. Du vet, tung lastbil, rätt så rasistisk. Som tung lastbil med dubbelsläp, man vill invadera Polen. Och sen jag fortsatte, du vet, så här, varva YouTube, så kom jag till slut till en helkroppsförlamad person som opererade in typ en skartkabel i hans hals. Så att han kunde liksom börja, de satte ihop det med nerverna och sånt, så att han kunde börja röra sin hand och han kunde börja skriva. Och jag bara såhär, fan vad mäktigt, framtiden är här. Han kunde knyckla ihop ett papper, kasta det, och jag bara såhär, you go man. Jag investerar emotionellt i den här personen. Och sen kunde han också börja köra bil. Jag bara, han ska inte tro att han är bättre än mig, den här jäveln. Så gjorde tummen ner på det klippet och skrev, jävla rullstolsrasse, dra åt helvete. Usch, usch. Men det ska jag kolla på också. Squid Game tyckte jag var bra. Mm, jag är så unik i det där att det var bara jag, ingen annan. För er som inte har sett det, var man samlade liksom en grupp människor och så tävlar man med livet som insats i så skollekar och barnlekar. Jag tänker så här, svensk tv, det börjar bli rätt tråkigt. Vi har sett det mesta, Fångarna på fortet, Bäst i test, kanske håller någon säsong till. Men tänk er, ta alla svenska kändisar och göra Squid Game. Men då, alltså tänk dig Filip och Fredrik Ösnudjun, ett bombbält runt halsen. Och så, tysta leken börjar nu. Ös bara, har vi börjat? Jag tror att det hade blivit ett bra tv. Ja. Jag kom på det här programidén som jag kom på idag. Det ska nästan vara exakt som Masked Singer. Bara att det är en grej man inte berättar för juryn. Och det är att bakom maskerna så har man cancelade personer. Kan det vara Tarik Taylor som är där bakom? Åh fan, vi gissar på Tarik. Det är Tarik Taylor. Så har någon godisautomat av sig. Men står där, Hagamannen. Jävla vad bra han sjöng, eller? Och så håller ni. Wow! Arboga kvinnan, vilka dance moves. Kss, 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 kss. Nej. Jag hörde också att Siri ska få en mer artificiell intelligens. Ooh. Jag ser fram emot när Siri kommer få smak. Bara säga, Siri, spela Takida. Nej. Vet. Jag fick börja jobba sen med på kontor. Du vet, jag funkar inte riktigt att jobba på kontor. Du vet, jag blir för stressad av allt prat och sånt. Att det blir liksom, man kommer inte iväg någonstans. Och de pratar om samma saker hela tiden. Så hur det låter om det. Och här kommer den. Åh, oh, fy fan vad tramsigt det här är. Och jag är trött på allt jävla tjat. Och med bra spade finns i Karlstad. Eller Henrik såg det på Mello igår. Sean Banan hade en fantastisk låt. Vad intressant. Jag börjar med 16-8 nu. Så jag ska få smalare lår. När det öppnar upp ska jag och min pojkvän åka på vinprovning i Bordeaux. Om vi har råd. Så ni fattar varför jag vill jobba hemifrån. Så jag ljuger, säger jag har covid. För jag vill inte vara inne på kontoret, baby. Men jag har det bra med Pornhub och Mikromat som sällskap. Lyssna på gamla hits och titta på allting på Netflix. Och jag har skaffat ett Flashback-konto nu, där jag skriver att Tåström har en peruk och att Zlatan har en väldigt liten kuk. Så jag
covid. Åkte in till kontoret och smitta allesammans. Låten fick ett lyckligt slut ändå. Ja, den är fin den låten. Det snälla ni är. Här skulle egentligen hända en grej som jag inte hade råd med. Egentligen skulle kommit in en ballettdansös här. Utklädd till mikrob. Och dansa. Men vi alla har ju fantasi här inne. Så ni får ju liksom tänka er att den kommer in. Och liksom blir lite imponerade. Wow! Vilka jävla mun! Du kan gå. Låt mig sluta. Du kan gå. Du kan gå. Du kan gå. Du behöver inte vara kvar här. Ska du sätta dig där nu? Vem är det, jag eller du på affischen? Inte. Fan. Sista gången jag anställde tiggare. Fan, på soundchecken vi gjorde en sån jävla rolig, alltså det här, vi hittade ett ljud i den här keyboarden som är helt fantastisk, alltså. Alltså egentligen borde föreställningen bara vara det här ljudet. Lyssna nu. Jag trodde Real Group har en keyboardist under scenen som sitter bara. Alltså allting blir kul på den. Allting. Kanslad. Fan. Också, jag hade inte sett mina föräldrar på 2 år bara på grund av pandemin. Och så åkte jag till Skövde då för att farsan skulle plocka upp mig. Jag hade inte sett honom på 2 år som sagt. Och för att ni ska få lite kontext i den här historien. Min mamma heter Lotta. Så farsan säger så här. Hur är det med dig då, Henke? Jo, det är bra. Hur är det med dig? Jo, det är så. Lotta. Hon skulle göra ostkaka. Men den blev för grynig. Så hon gjorde bröd i det istället. Slut på historien. Jag har inte sett honom på 2 år. Det här är historien han kände. Ja, det måste jag berätta för Henke. När han kommer. Så kommer jag fram till morsan och farsans hus. Farsan går in i ena rummet. Morsan står i köket. Och morsan bara, hur lägger jag med dig då? Bara, gör det bra, hur är det med dig? Jo, du förstår, jag skulle göra ostkaka. Men den blev för grynig. Och då ropar farsan från andra rummet. Jag har redan berättat! De är fantastiska. Min favoritturistattraktion, det är att följa efter dem när de är i Stockholm och se vad de gör. För skit, du vet. En god grej som farsan gör, det är att han ställer sig bredvid dyra bilar som inte är hans. Och låter morsan ta en bild så att det ska se ut som att han äger bilen. Lotta ta en bild här. Ibland tar upp Volvo-nyckeln och bara... Man ser en kö med andra gubbar som vill göra exakt samma sak. Skynda! Så köen till Flume-riden på Liseberg. Fy fan, jag har alltid undrat vad ska han göra med alla de där bilderna. Så han har så jävla många, säkert 1 miljon. Men jag tänker, om det tar slut mellan morsan och farsan och det gör någon gång, så alltså, då kommer... Farsan använder de bilderna som försäkring, du vet. Mats Nyblom kommer bli en sån jävla tindersvindlare, alltså. Så se upp för det, och ni ser. Och hur ska han förklara det från tjejerna som kommer då?
Men Mats, var det din Ferrari någonstans? Ja, du förstår Tatjana att biljetterna till färjan är inte gratis de är. Min faster är rasist. Gun. Du vet, hon gillar bara, du vet, hon hatar humor. Hon säger bara så här, humor, ska det vara så jävla roligt? Hon gillar liksom tre grejer. Det är tiggeriförbud, stängda gränser och kantareller. Det gillar hon som fan, så jag är så jävla sugen på att åka ner till Hötorget och köpa såna kantareller. Kantarell, helvepris. Köpa såna kantareller, ta med dem hem, hälla ut på köksbordet, strussla på lite bar, ta en bild, lägga ut på Facebook och tagga in Gun. Och hon har bara, åh gud, vilka fina kantareller. Och sen på hennes dödsbädd. Gun, kommer du ihåg de där kantarellerna? Åh, de var så fina. Alltså. De var köpta. Av en turk! Killed by anti-racism! Folk kan fråga, vem fan är den skickig jäveln som sitter bredvid kungen på Nobelmiddagen? Du, det där är Henrik Nyblom, det är Sveriges Malala. Ja, fy fan. Stefan Löfven tyckte jag var grym, alltså. Speciellt under pandemin och sånt. Vilken jävla legend. Alltså, du vet, när han köpte reservdelar till sin rakapparat, alltså. Du vet, att umma mitt hjärta så jävla mycket. Alltså, du vet, tror ni att Putin hade köpt reservdelar till sin rakapparat, eller? Nej, just det. Så därför har jag skrivit en låt som heter Reservdelar till min rakapparat. Och till den här låten så kommer jag behöva musiker. Ja. Fan vad fångarna på fortet stämning det blev. Till den här ställen behöver jag en lång som är kort men ändå smal fit. Finns det någon här som kan spela trummor eller? Ja! Fy fan vilken bra röst det var med. Jag kommer... Trummis, tjena, tjena. Hur är läget med dig? Fan vad snäll du var. Fan vad medgörlig du var med en gång. Fan, är det någon som kan spela saxofon? Är det någon som kan spela trumpet? Ja! Fy fan, du bara... Hon bara pekar ut andra. Han kan spela saxofon, han trumpet, han är optiker. Men du vill inte spela? Blyg. Kom igen nu. Kom. Jo, men det där... Ska vi prova den här? I värsta fall har vi de här. En bebis kan ju spela sån här. Du kan vara lite. Och de här spelar du? Du kan sätta... Ni kan, du vågar inte... Ja, sätt dig... Ja, det får du gärna göra. Okej. Släpp grejen! Okej. Det är bara att köra på. Har vi något som... Har vi något bandnamn? Ni ska också få vara med i publiken. När jag sjunger... reservdelar, så sjunger ni till min rakapparat och så testar vi det. 1, 2, 3. Det duger. Okej. Stefan, vad ska du idag? Jo, det är så att min mustasch är inte bra. Linjerna är inte som de borde vara. De faller liksom inte in i min smak. Så jag måste köpa reservdelar till min rakapparat. Reservdelar till min rakapparat. Reservdelar. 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 Den där trumpeten låter.
låter inte bra, men vi börjar särdela till min. Och jag skiter i om det blir ett jävla liv. Jag skiter i om det är en pandemi. När jag tar en voj till närmsta galleri. För jag måste raka bort min pubis. För de kallingarna de ska sitta bra. Så jag behöver särdela till min. Reservdela. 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 Det låter lite ännu bättre. Jag ska raka bort fjunet från min kin. Mina underarmar, de ska också få en trim. Ja, det ska bli lent på mina ben. Och sen ska jag snagga Ulla Löfven. Det ska bli lent både fram och bak. Men jag behöver reservdela till min. Reservdela. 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 Jag skiter i gripen och jag ska behöva reservdela till min. Ja, jag ska raka vartenda skinn. Åka till Ryssland, raka Vladimir Putin. Ja, fan, nu kommer rackelsen. Jag ska åka till Egypten, raka en pyramid. Sen ska jag raka han i Alcazar med hiv. Jag ska raka mig tills min hud blir röd. Jag ska raka mig även efter min död. Jag ska se ut som en brännskadad Lord Voldemort. Jag ska bli lika len som en bebissnopp. Vad var det jag sa? Det där var inte bra. Rummet fylldes med obehag. Jag kommer hamna på Patrik Sjöbergs YouTube-kanal. Det kommer bli en jävla skandal. Och jag som bara ville ha. Solo. Jävlar vad duktiga de var. Jag har varit singel nu i 1 år och 34 år. Yes. Men jag började träffa en tjej lite. Hon hette typ Kat Garin på Instagram. Jag trodde det var för att hon gillade Tiger King. Men du vet, så kom jag hem till henne så hade hon en katt. Och du vet, jag är allergisk som fan mot katter. Du vet, så mitt huvud kändes som en pilatesboll. Vet du, jag började tåras i ögonen. Hon bara, vad är det? Jag saknar bara med min egna katt så mycket. Jag måste gå härifrån. Jag gillar tjejer som har en katt. Det går liksom hand i hand med bra värderingar. Då gillar man Liv Strömqvist. Man har tygpåse. Man slänger liksom batterierna i den här. Så jag tror det var ett askfat tidigare. Däremot har man katter. Då är det lite mer... Elallergi, tarotkort. Och äta samma mat som Missan, Morris och Simba. Whiska som matte själv. Du vet, jag har en sån granne, Solveig. Och du vet, hon säger inte sina katter. Hon säger, mina barn. För jag frågar, Solveig, vad ska du göra jul? Jag ska fira det med mina barn.
Bara såhär, shit, har någon någonsin legat med Solveig, tänkte jag då. En sån liten tanta, så gula glasögon, antagligen från all rökning som har gått på sidan. Och sen har hon det här fantastiska handledsstödet. Jag älskar handledsstödet. Tror du att staten delar ut det gratis till de som har tagit examen i gnäll? Tror du att någon som har köpt ett handledsstöd satt på det och sagt bara, det här satt perfekt. Livet är en dans på rosor, så som vi med handledsstöd alltid säger. Jag hamnade i hissen samtidigt som Solveig en gång kom in i hissen och så, du vet. Så kommer hon in. Och så gjorde jag misstaget och frågade bara så här. Solveig, hur är läget med dig då? Ett sånt jävla andetag in för att svara alltså. Och så bara, försäkringskassan har blåst mig något så inåt helvete. Och så börjar hon öppna upp tröjan så. De tror att de här utslagen är psykosomatiska. Och så börjar hon visa upp sin psoriasis. Och du vet, det flög ut så inåt helvete. Det var torr psoriasis som fan. Det kändes som day after tomorrow där inne. Som att han sålt mig satt ovanför och bara... Jag tar hans babbla. Det tar aldrig slut. Det kändes som att jag hade frågat Gustav Norén. Gustav, lite snabbt. Vad är musik för något? Du tror att musik är piano och spela gitarr. Och på sig skinnjacka. Men du vet, asteroider slår i varandra i universum. Det går också att dansa till. Jag har en kompis, han borrar hål i marken. Och samplar dagmaska. Första skivan med Mando gjorde vi det hela tiden. Frågan är inte vad är musik, frågan är vad är inte musik. Tack för det snabba svaret, Gustav. Ja, han är gullig, Gustav. Alltså. Men jag blev hjärtekrossad med... Tack. Ja, ja. Allting kan inte vara helt underbart i livet. Konstigaste applåden hittills. Ja. Ska vi skratta på rätt sorglig historien också? Mm. Ja, egentligen drogs jag bara med när jag applåderade. Ja! Nej. Älskar trenchcoat sen jag var barn. Så praktiskt och snyggt när man stryker runt på stan. Den sitter så bra med perfekta mått. Min alldeles egna blotta rock. På förskolor och ålderdomshem visar jag upp min präktiga läm. Jag ser mig som artist och antirasist. För alla, ja alla ska få se min kvist. Greker, kineser och folk från Surinam. Alla ska få se min banan. Ja, varje kön och etnicitet. Här har ni min trumpet. Homo, bi och självklart trans. Här har ni min svans. Till och med straighta män och LGBTQ. Här har ni min penis. Ja. Ted! Fan, det är ju inte jag som har skrivit den låten egentligen. Jag ska vara helt ärlig med er. Martin. Innan gigget så satt jag i logen. Och jag bara... Kom in. Ja, där kommer Martin med ett litet kuvert. Jag vill att du ska sjunga den här.
vad är det för låt då? Den handlar om mig, kan man säga. Och så, shit. Så berättar han att han är blottare då. Han vill ha en egen färg i Pride-flaggan. Han vill ha bärst. Så om ni ser Martin sen efteråt så kan ni, ni behöver inte gå fram och ta honom i hand. Det behöver ni inte göra. Men ni kan ju ge honom en liten nickning från ett avstånd. Här kommer den. Fan, vet du vad jag också ser ut som? Det ser ut som att jag har dejtat hon som... Om ni såg henne på YouTube, hon som sa så här: allihopa, gå inte ner där! Det är jättekonstig energi där nere just nu! Jag känner sånt! Visst vill man göra under sex med bara, gå inte ner där just nu! Det är jättekonstig energi där nere! Det känns som att det finns någon korrelation mellan antivax... Åh, jävlar, hon är här. Vad snackar du om? Men det känns som att det finns en korrelation mellan antivaxare och tror jävligt mycket på spöken eller tror på saker som man inte ser överhuvudtaget. Du vet, de tror på så här 5G och sånt. Det är aldrig någon som har sett 5G. De tror på nanoteknik i sprutor. Aldrig någon som har sett det. Det tror de jävligt mycket på. Men däremot skulle komma med ett äpple. Och bara så här, här är ett äpple. Det är jag inte säker på. Så känn på det. Känns som ett äpple. Men det kan också vara SVT som har fifflat med det. De är så jävla speciella. Men sen också, alltså jag har ju en kompis, hon tror väldigt mycket på spöken. Hon vinner alltid alla diskussioner för att hon säger så här: men allting går ju inte att förklara. Det har hon ju rätt i. Allting går inte att förklara, men det mesta. Och då säger hon, men inte allt. Så pratar vi om spöken och så här, människans begynnelse. Det har dött väldigt mycket människor, det borde betyda att det finns väldigt, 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 väldigt mycket spöken. Och då sa hon, men all blir inte spöken. Och då frågar jag så här, vilka blir spöken? Det är den som har något ouppklarat som blir spöken. Då vill jag fråga er, tror ni att ni kommer känna så här precis innan ni dör? Att ni kommer känna bara, jag har med allt. Jag har ingenting att klara upp på min bucket list överhuvudtaget. Och så är det konstigt, du vet så här. De flesta har att klara upp, alltså du vet, spöken, det de gör. Så de inte kände att de hann med när de levde. Det går att sätta på tvn lite. Det här hann inte jag med när jag levde. Klampa i trappor. Rassla med kedjorna. Åh, nu när jag död hinner jag med detta. Flytta på ett glas jävligt långsamt. Och vad jag längtat. När jag flyttat det här lite sen är jag fri. Jag tänker. Borde man leta efter spöken vid sådana bucket list-ställen då? Du vet, skicka Jocke och Jonna till delfiner. Sådana spökjägare. Hallå, det finns en öra här! Var det rätt? Eller vad är det? Vad är det mesta som är på folks bucket list? Exakt, analsex. Det är det de flesta spökna lär hålla på med egentligen. Bara, wow, okej, det är hemsökt, så fan är det? De här jävla... Fucking spökena hela tiden. Kör mig i röven. Hela tiden. Ursäkta mig, vilket hotellrum sa ni var hemsökt? Jag stannar en vecka. Ställer ni sig här eller på rummet? Jag drömde att Anis Don Demina var död. Han lever. Ja. Men du vet, han lever och frodas. Men du vet, jag ville inte att han ska dö, men jag hade så jävla gärna velat se hans begravning. Du vet, för det lär vara första begravningen med betalt samarbete. Alltså. Vet, Anis Don Deminas begravning i betalt samarbete med B365, Fones och Biltema. Sån Coop-logga på kistan, öppen kista. Och Kaja Cosmetics senaste kollektion i hans ansikte. Jag vet inte vad jag står inför reklam. Jag vet inte om det är okej att göra eller inte. Jag funderar på det. Så du vet. Alltså, för när jag var yngre, det var liksom tv-shop. Det var liksom djävulen, mer eller mindre. Och så var det såna idioter som stod liksom så här... Use the app slide every day, it's amazing. You should use it and you get ripped as fuck. Och så testar man en gång.
så hatar man dem efter det. För att de lurade en så jävla mycket. Men dagens tv-shopsmänniskor, det är ju fan de jävla influencers. Right. Så här, jag var ju på Peter Guld och så var Peter Gulds efterfest. Nu har jag lagt ner på grund av att jag jobbar där. Men på efterfesten var Sara Larsson där. Jag kan säga så här, hon ringer inte med en Huawei-telefon. Ica-Jerry var där. Han hade inte ens Downs syndrom. Det kan också varit Oscar Sia. Jag är inte helt säker. Helt hundra. Också inte hästar dumma i huvudet också. Vet, hästar på en tävling kan hoppa över ett hinder som är så här jävla högt. Hur lätt som helst. Och sen efter tävlingen kommer de in i hästhagen. Då är det ett snöre som är så här högt. Och hästen bara, det går inte. Det måste vara en liten gubbe med frack som sitter på min rygg för jag ska hoppa över det. Du vet, det är som att man ska ta hand Duplantis efter en tävling. Så kommer han in i sin lägenhet och han bara säger, nu är jag inlöst. Det är en truskel här. Jag kommer inte över den och jag inte på mina tajta shorts. Armand Duplantis. Han är gullig. Det känns alltid som att du vet så här, när han blir intervjuad, som att någon står bakom en kamera och hotar honom med. För att han bara säger, jag älskar Sverige. För jag tror att han är kidnappad av drottning Silvia. Det känns som, det här, som att drottning Silvia använder honom som sin satisfier. Så Duplantis, smörj in dig med lotion nu. Och gör det vi har övat på. Jag är klar. Lägg dig i nattduksbordet. Imorgon ska du få besöka München bryggeriet igen. Tror du var glad när jag kom på det här ljudet? Alltså. Det är jävligt sorgligt när man sitter i logen och övar innan. Gå inte in till Henrik och stör honom nu. De hör bara. Han vill vara i fred. Också. Jag ville också ut och resa. Så fan vad jag saknade att dra ut och resa. Jag ville resa så mycket under pandemin. Så jag skaffade VR-glasögon istället. Det är helt sjukt. Hade de på sig, du vet, besteg Mount Everest. Samtidigt så jag käkade en falafelrulle, du vet. Måste vara först i världen med det här, tänker jag. Riktigt som fan. Och bra fråga. Bra fråga. En gång kolla på porr. Det var för sjukt. Du vet, för att allting är så verkligt så man ser dem precis framför sig. Om man är på porrfilmsättet och du vet. Och de bara säger, oh, you make me so wet right now. Och man bara, no. No, I don't. No. Och så kollar man åt sidan och där står liksom porrfilmsregissören. Som ser exakt ut som en själv. Och man bara, wow! Man kollar åt andra sidan. Och där står liksom porrfilmsljudtekniken. Ja. Ja. Jävla konstig porr Martin kollar på sig. Fan, jag minns när man var i 14 års ålder och hormonerna liksom sprudlade i kroppen, och du vet, så fort man fick chansen så. Jag minns väl en gång då morsan sa att hon skulle lägga sig. Jag ska till Ica, och så försvann hon iväg. Och så fort man hade skönt. Och så kom hon tillbaka för hon hade glömt väskan. Men man såg henne i ögonbrån. Och hon bara snabbt. Oh, ah! Och hon bara, vad gör du för något? Jag var på pingis bara. Och så var det lugnt. Så gick hon därifrån. Men framtidens barn som kommer ha VR-glasögon, de kommer inte se mamma i ögonbrån. De kommer bara. Nej. Där står morsan med saft och bullar. Nej, fy fan.
Stått här i 20 minuter nu. Hämta din farmor och din syokonsulent också. Usch, usch, usch. Och ljuderna. Ja, ja, ja. Usch. Jag vet inte vad man hade gjort. Alltså, antagligen bara tog på sig VR glasögonen igen och startat ett sånt Sims-familj och levt med dem. Tills man fyllt 18 och sen... Vet, under den här turnén hela tiden så har jag varit på typ 30 ställen. Och varje gång så har jag ringt till min morsa, Lotta Nyblom. Så det ska göra idag med. Eller hur? Sista gigget. Vill ni ställa någon fråga till henne? Ja, shoot. Receptet till ostkakan. Hon åt till lunch och receptet till ostkakan. Okej, vi ringer till henne. Lotta Nyblom. Vad hon åt? Vad jag åt till lunch? Ja, vad hon åt? Jag tänkte väl att det var en konstig. Nu ska vi se här då. Hallå Henke. Tjena, tjena. Vad gör du för något? Jag är i Stockholm på Skala Teatern. Nej! Var är hon? Där borta är du. Ja, men då behöver vi inte prata i telefon längre. Eller det kan vi göra under tiden. Och du är inte bråttom, det märker jag. Så du ser så gömt där hela tiden. Ja, här är hon. Hela kvällen nu. Fy. Vi vet inte ens vad vi ska göra. Det här, alltså, vi trodde att det bara skulle vara ett telefonsamtal och så dyker upp och jävlas. Du kan svara på frågorna. Vad fick du för fråga? Vad var det för fråga? Va? Vad åt du till lunch igår? Igår? Jag var åt du Lotta Nyblom till lunch igår. Ska du svara med en sång? Jo, vänta, vänta. Svara vad du käkat till lunch. Ja. Med en låt. Jag åt potatissallad med lite kallskuret. Fan, det blir fin ju. Vad drack du till din lunch? Jag drack faktiskt bubbelvatten. Var det utan smak? Ja, jag har en sodaapparat. Fan! Underbart. Underbart. Fan, vad var andra frågan? Vad gick det med ostkakan? Hur gick med ostkakan? Det blir ingen ostkaka. Det blir receptet. Receptet. Eller? Jaha, receptet då, så man har mycket mjölk. Och så ska man ta i löpe. Och så ska det gryna sig. Och det gjorde det inte. Och då blev det bröd. Så var det. Ja, det fan. Jag trodde aldrig att du skulle få berätta det här på scenen, va? Ja, men tack snälla, vi syns sen. Lotta Nyblom! Vilken jävla legend, va? Löpe. Ingen vet vad löpen är, men vi bara, säkert. Nu är föreställningen mer eller mindre slut. Jo, så kan det vara. Ja, men en sista grej om pandemin kan man väl ta upp. Det som var jävligt upp med pandemin, det var att man slapp alla jävla bröllop. Eller hur? För när man har varit singel lika lång tid som mig och när någon går fram och frågar sig, vill du komma på vårt bröllop? Det är lite som att gå fram till en person utan armar. Vill du komma och kolla när vi gör vågen? Men sen till slut när vi öppnade upp så man fick gå på bröllop, så gick jag på bröllop. Och då var det kyrkan. Och du vet den kanton, den som spelar liksom orgel. Visst låter det som att den lär sig spela orgel? Under tiden den spelar.
Och så har de alltid som bananröst när de sjunger med. Blott en dag, ett ögonblick i spänner. Tack så jättemycket. Sköt om er. Godnatt. Det kanske är fruktansvärda tider vi lever i. Men en vis person sa en gång till mig: om det inte blir ostkaka så kan man göra bröd istället. Och för att stärka moralen så ska jag ta ut Sveriges nationalsång på elgitarr med mitt gehör. Första versen. Tack så mycket för ikväll. Ni har varit helt fantastiska. Och ta hand om varandra. Jag älskar er för att göra det här. Puss och kram. God natt. Sov gott. Allesammans. Hej då.